Jesper? Yes? Det bara säger att jag hänger med min syster till Ullared sen. Men jag ska bara hänga med som resesällskap. Jag ska inte handla någonting. Resesällskap? Och du kommer inte handla någonting? Nej, jag lovar. Jag ska bara hänga med. Ja, ja. Jesper, jag åker nu då. Hej då. Ja, ha det så bra. Jag råkar ta Jespers jacka. Och bankkortet ligger i fickan, ja. Så, let's go. Nej, jag sticker och köper snus. Vad fan? Nej, tog hon min jacka? Nej. Så, då åker vi då. Inte det Jesper som kommer där? Nej, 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 nej. Kör fort som fan! Luktar i. Hej, hej. Ja, hej. Du tog min jacka, ja. Så du har haft med mitt bankkort. Ja, jag märkte det. Jag märkte det när vi var på väg. Och var det ditt bankkort? Det är så svårt att se skillnad. Är det svårt att se skillnad? Du har ett blått bankkort som är Handelsbanken och jag har ju ett orange som är Swedbank. Ja, men jag är ju färgblind. Nej, du är inte färgblind. Jo, jag blev färgblind i förrgår. Men du har väl inte handlat något nu ändå? Du var ju bara resesällskap. Ja, men det var så billigt så det blev lite. En kasse. Och kassar. Jag lovar, det var billigt. Och man vet ju aldrig. Ja, jag får se på kvittot då. Ja, ja. Det är inte så mycket.